Idag är det ingen vanlig dag, för det är min födelsedag. Idag är det 23 mars, my birthday. Nu är jag 21 år gammal. Det var inte dåligt. Jag har precis gått upp. Klockan är 29. Jag sov mitt i brunhet sol. Alltså jag älskar skillnaden på min kropp och mitt ansikte. Ja, alltså fatta vad sjukt att jag fyller år idag. 21. Jag minns liksom när jag fyllde 13. Nu fyller jag 21. Carl jobbar. Han kommer hem vid 4. Och vid 5 så ska vi möta upp hans föräldrar i stan och äta middag på en restaurang. Så det ska bli mysigt. Jag ska duscha. Så pratar vi med sen. Sådär, nu har jag duschat av min brun sol. Och jag måste verkligen tipsa om några produkter. Det är från ett märke som jag inte hade använt innan. Men alltså, jag är helt besatt. Så jag ska ta och visa er. Jag har en rengöring till ansiktet. Själva märket är CeraVe. De har ju hur många produkter som helst. Men alltså, den här rengöringen. Alltså det här, det är sinnessjukt. För att den återfuktar verkligen huden. Så att när man har rengjort ansiktet. Alltså huden är så len. And that's crazy. Och sen så har jag också en typ av en dagkräm. Typ. Och den är också svinbra. Och sen så har jag också den här. Som är en overnight rehydrating mask. Alltså. Alltså den är sinnessjuk. För alltså, huden alltså man vaknar med så len och mjuk återfuktad hud. Men alltså att jag inte använt det märket innan. Så tips. Jag kan länka dem i beskrivningen. Sådär, jag har slängt på mig träningskläder. Och ska åka till gymmet. Och jag har tänkt att jag ska göra men överkropp, armar, rygg. Typ. Efter det så kommer jag åka direkt till stallet och göra klart det. För att Memphis ska få vila idag. I och med att det är min födelsedag. Och ja, då får han också lite lyx. Jag har på mig en t-shirt från Nike. Ett par träningstights från Amin. Och sen Nike-strumpor. Men vi har ju pratat om den där boken en hel del. Typ hela tiden, i 2 månader. Nu är jag klar på gymmet. Och nu ska vi se. Jag tog med mig en sån här milkshake grej från ProPad. Som jag tänker att jag ska dricka nu när jag åker till stallet. Som frukost. Och nu så ska jag då åka till stallet och göra sysslorna. Mocka, packa hö. Allt det där. Jag har sett det tusentals gånger. Så jag tänker att jag kan filma sen när jag kommer hem igen istället. Jag behöver göra i ordning här i hemmet lite grann. För att som sagt vi 17 så ska vi möta upp Karls föräldrar på middag inne i stan. Och efter det så ska vi åka hit. Och så har vi köpt tårta. Så vi ska fika lite så. Och därför behöver jag plocka i ordning lite här hemma och dammsuga. Så jag tänker att vi kör en speed cleaning här och köttar på här.
givetvis. Margareta Gräs, alltså jag kollar på alla hennes videos. Jag älskar ju smink. Och det här är verkligen så här American YouTuber, beauty YouTuber vibe liksom. Fast det är på svenska. Och jag har dammsugit så mycket tills att, vad heter det, dammsugan dog. Och nu är min tvätt klar här. Har tvättat lite handdukar. Ska se om jag kan hänga upp. Och även alla mina såna här återanvändbara sminkrengöringspads. Och nu är alla de rena så ska jag lägga ut dem på tork. Det var ett bra beslut att inte duscha direkt när jag kom hem. För att det är så, det blir så otroligt varmt när man städar. Och sen funderar jag på, det beror på lite tidsmässigt om jag hinner. Men jag tror att det ska vara lugnt. Så funderar jag på om jag ska göra mina naglar. Och då kommer jag ju få massa damm på kläderna också. Så att då är det skönt att duscha sen efteråt. Men jag ska slänga in en ny tvätt. Sen kläder, jag ska hämta dem. Oh, helt sjukt vad mycket tvätt man kan ha. Det tar ju verkligen aldrig slut heller. Ja, vad gör ni pojkar? Och på fredag så ska jag och några tjejkompisar ut och äta. Fira mig lite granna. Så det ska bli fett kul. Det var ju några saker från kollektionen som jag inte hade fått hem när jag visade upp hela kollektionen. Så jag tänkte att ni ska få se dem nu. Så först här, det blir reklam då för min kollektion. Det börjar ju närma sig löning förresten. Så att då tycker jag verkligen att ni ska passa på och unna er någonting. Men här har vi solglasögonen. Och de är i den här modellen, lite så här rektangulära, retro. Nej men alltså de här är så fina. Och de passar verkligen in till alltså alla plaggen i kollektionen. Sen så har vi de två pack med ringar. Så att här är först ett pack med rosa och orange. Så fint. Och sen så är det ett pack med typ en nästan transparentaktig och en grön. Och ni ser att ena ringen är ju slät och den andra har liksom lite swirl. Aktivt på, ni ser den rosa där. Sen har vi ju också halsbandet. Och alltså, det här är så fint verkligen. Och det är alltså vita pärlor. Och sen så är det körsbär på. Kolla så fint. Verkligen så här superduper gulligt. Alltså, oh. Och sen så har jag också äntligen fått hem de beige swirlbyxorna. Nej men alltså, de är så snygga. Och de är ändå liksom så här diskreta. För att vara liksom lite mer utstickande byxor. Det är det så att man tycker det är lite läskigt att så här, ha på sig lite mer utstickande kläder, så är de här perfekta. För det är liksom ett par beige byxor fast med a little bit of spice. Och sen har jag också fått hem äntligen baby teasen. Alltså de är så fina, det är så bra kvalitet på dem. Och man ser bara så fräsch ut när man har på sig dem. Så att först har vi den gröna. Så tänk den här gröna baby teen till den grönblommiga kjolen. Alltså den här kombon älskar jag. Med de gröna swirl pantsen och baby teen. Ni ser ju. Kom igen. Och sen har vi ju även då den rosa baby teen. Och den här till typ de denimbyxorna i blå swirl. Jättefint att kombinera med den här blommiga kjolen. Alltså wow. Och tänk med solglasögonen till. Och här har vi den blå swirl. Kjolen. Och sen också till 70s style jeansen. Wow, bara wow. Så vi får se vad jag väljer att ha på mig ikväll. Jag funderar på någon av klänningarna. Kanske typ antingen den eller den. Och sen tänker jag att på fredag kanske jag kör på en av de här glittriga. Alfons, ska du verkligen ligga där, va? Jag har ställt fram nagelgrejer. Jag tänker att jag ska sitta framför datorn denna gången. Jag brukar annars sitta vid köksbordet, men jag tänkte att det kan ju vara lite käckt att sitta här och så kan jag kolla på någonting samtidigt. Kanon.
sista gång. Och sen är jag klar. Spännande. Alltså de blev superfina. Sådär då. Nails complete. Så vi har fjärilar. På tummarna också. Cute. Mina naglar blev verkligen så bra. Och det gick ändå fort att göra. Jag kan inte släppa dem. So pretty. Super duper. Men, alltså vet ni vad jag kom på? För grejen att denna veckan har jag vattenvecka i stallet. Och jag var ju verkligen där förut idag. Men jag fyllde inget vatten. Så nu måste jag åka tillbaka och fylla vatten. Fy vad störigt. Att jag kom på det verkligen nu. Men det är väl bara att åka dit. Okej. Okay. Pytte lite kvar i botten. Och jag har massa dunkar i bilen. Så nu kör vi. Hej Memphis! Ja! Hallå! Hej! Och där var det klart. Men Carl är på väg hem, han kommer vilken sekund som helst. Jag ska hoppa in i duschen. Cause I stink. Horse and sweat. Och sen så ska jag fixa mig helt enkelt inför middagen. Sminka mig. Och så. Excited. Ändå imponerande att jag lyckades åstadkomma det här på en timme. Det blev den vita klänningen med lila. Och den här jackan köpte jag på en second hand för 60 kronor i helgen. Och sen har jag sneakers som gult, gul väska. Hallå, vi måste typ ta en bild på det här efter middagen. Ja, det gör vi det. Och du har en glasögon. Ja, eller du har blivit med glasögon. Det ser smart ut. Och dina naglar. Jag har inte ens visat dig dem, Carl. Jag har inte hunnit. Och mitt skal matchar. Cute. Carl fått flipp. Tjärna. Alltså, men nu får... Det är propaganda, Carl! Borsta tänderna nu. Vi har haft det jättetrevligt idag. Väldigt hektisk dag innan middagen. Mycket som skulle göras och sådär. Men sen så var det supermysigt att gå ut och äta. Och sen så att Carls föräldrar var här och vi fika och... Så fick jag presenter av dem. Och då fick jag ju träningskläder och ett par hörlurar. Och de här hörlurarna har ju jag önskat mig. Och träningskläderna har jag också önskat mig. Dock så måste vi göra en retur på dem. Och byta storlek och sådär. Men hörlurarna. Det är ju då de här. Det är Beats Solo 3. Rose Gold. Alltså jag har ju velat ha ett par såna här wireless hörlurar jättelänge nu. Och jag blev så glad för dem. Så man fick ett litet fodral, vilket är käckt. Och sen så de ligger på laddning här. Här har vi dem. Alltså kolla vad fina. Wow, jag är så taggad på dem här. Kommer jag kunna ha dem på gymmet bland annat. Käkt och koppla in till datorn när jag redigerar. För att jag vill gärna ha lite mer så här rejäla hörlurar då. Mina AirPods, de brukar jag ha typ så här. När jag typ rider, då brukar jag ha typ en AirPod i. Men alltså så här på gymmet vill man ju ha värsta så här.
när man köttar på liksom. De här är jag skithaggad på, så de ska jag nog prova imorgon på gymmet, tänkte jag. Hihihi. Vad hårda de var. Men det är plast. Jag köpte bara tofflar. Är de godkända? De är hårda. Det är plast så. Jag har mjuka plasttofflar. Ja. Pojkar, vi ska lägga oss nu. Hopp i säng. Sen vill jag ju framförallt säga jättestort tack till alla som har grattat mig idag. Jättesnällt, verkligen. Men jag tänkte ta och avsluta den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med på min födelsedag. Så får ni ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!